Välkommen till filmen som handlar om inkoppling av en kronbrytare. Vi ska göra en liten repetition av den förra filmen som handlade om en enpolig brytare. Och då kommer ni ihåg när ni hade en enpolig brytare så var det så att om vi tittar på det här e-linjeschemat här till exempel, som vi ser en central längst till vänster. Och sen en ledning som är dragen till en kopplingsdosa. Det är ju en linjeschema där. Och sen ifrån kopplingsdosan så går den alltså ner till en brytare som går vidare sen från kopplingsdosan till en armatur. En lampa då. Och då kommer vi ihåg från förra filmen hur viktigt det var här att man kopplade rätt. Och då var det alltså så att vi drog först fasen ifrån elcentralen till kopplingsdosan, va? Som gick vidare till brytaren. Och ifrån brytaren så hade vi alltså en tråd som vi kallade för tändtråden, som gick ifrån brytaren och som skulle gå sen hela vägen till armaturen. Och då visste vi att så fort tändtråden kom till kopplingsdosan så var det ju så att vi sa att alla kablar som kommer till en kopplingsdosa ska alltid klippas av ungefär en näve lång för att kunna kopplas ihop där. Och det var på grund av att om det skulle bli något fel, om man ska felsöka, så kan man alltså mäta direkt på de här plintarna eller de här vagon. De har ju en liten plint där som man kan komma åt för att mäta. Ja, men nu ska vi börja och se hur vi gjorde då. Och tittar vi på den här ellinjeritningen här nu igen här då, så är det ju så att vi har dragit en fas fram, va, den här bruna tråden. Fasen fram till kopplingsdosan som vi har kopplat. Och sen dragit vidare till brytaren. Och därifrån så har vi gått med en svart tändtråd till kopplingsdosan som vi har kopplat. Som sen har fortsatt vidare till armaturen. Och bara för att det här skulle då fungera här nu så måste ju kretsen vara sluten. Och då behövde vi alltså dra också neutral ifrån armaturen. Belysningen som vi hade längst till höger, va. Och som går då till kopplingsdosan som vi klipper av. Alltså den blåa neutralkabeln. Och som vi skarvar vidare sen direkt till centralen, till neutralskenan som vi fäster den vid. Så får vi inte glömma bort att armaturen, när vi har en armatur så måste vi alltid dra jord till den. Det måste alltid vara färdig dragen jord dit, förberett för om det skulle vara till exempel en utsatt del som man sätter upp sen. Så då måste vi dra en jordkabel också, och det går ju från centralen då, från jordskenan direkt till fram till kopplingsdosan som vi skarvar vidare till armaturen. Och vare sig vi kan koppla in den här jordkabeln eller inte så har vi alltså jord framme då. Som brukligt där så tar vi nu fram våran bild om batteriet för att kunna förstå det här lite mer pedagogiskt. Som vi gick igenom innan när vi kollade på enpoliga brytaren. Så då gör vi likadant här nu, men fast med en kronbrytare. Alltså strömbrytaren som hade två stycken knappar, va? Som kunde bryta, tända och släcka en varsin lampa. Och då tittar vi på den här bilden som vi har framför oss. Och då ser vi alltså att i vårt fall så kommer vi ha en energikälla. Och i den här bilden har vi finns det ju en energikälla också, det är ett batteri här, va. Och på samma sätt så drar vi också en fas ifrån centralen, va. Och i det här, den här bilden visar det väldigt pedagogiskt, väldigt enkelt, så att vi får en övergripande syn på det hela, hur vi ska koppla sen. Och det betyder alltså att våran kronbrytare som vi ska koppla behöver alltså bara en tråd då. Och ifrån den så går det då alltså två stycken trådar som vi kallar då för tändtrådar som går till varsin lampa. Så på så sätt så kan ni alltså tända och släcka varsin lampa eller tända båda lamporna eller släcka dem också. Och som brukligt där så ska det alltid finnas en återledare med.
för att den ska kunna fungera. Och den återledaren är alltså neutralen då, som går tillbaka till energikällan. Har vi det här i baktanken nu, och så ska vi försöka titta på våran bild här nu, på våran enlinjeschema. Och så ska vi försöka belysa det på samma sätt hur vi ska koppla det här. Och vi kommer göra så att vi kommer gå tillbaka till det här e-linjeschemat bara för att knyta ihop påsen sen på slutet. För att se hur vi kopplade. Så att den här bilden kommer vi se på slutet också. Och då ser vi här på den här bilden, det här e-linjeschemat som vi har här. Att centralen till vänster, va? Och sen har vi en ledning som går till en kopplingsdosa. Och ifrån kopplingsdosan så går det alltså ner till vår kronbrytare. Och från kronbrytaren går det upp sen till kopplingsdosan som går iväg sen till varsin lampa. Och då är det alltid bra att om man är osäker på hur man ska koppla, att man då ritar ut de här pilarna eller ledningsmarkeringar också, som ni ser som brukar komma efter pilen har försvunnit. Brukar jag dra ett streck där. De här strecken kallas alltså för ledningsmarkeringarna. Då gör vi så som brukligt där. Och så kollar vi på den här bilden i en linje schemat. Och så ser vi hur vi ska koppla den här. Och så har vi i bakhuvudet nu den här batteribilden som vi hade förut, va? Och då ser vi alltså att ifrån centralen så drar vi då en brun, alltså kabel, alltså en fas här, va? Och fasen går ända till kopplingsdosan som vi klipper av sen för att skarva den vidare sen ner till våran kronbrytare. Och ifrån kronbrytaren sen så går vi alltså upp ifrån brytaren med alltså två stycken tändtrådar som vi klipper av sen i kopplingsdosan. Som skarvas sen separat, var för sig, till sin respektive lampa eller armatur. Och när vi har gjort det så ska vi alltså ha en återledare från varje armatur, va? Neutral, som går tillbaka till centralen. Och så kommer vi ihåg som brukligt var att vi alltid, när vi pratar om armaturer och lampor, att vi alltid drar fram jorden, oavsett om den kopplas in eller inte. Och då gör vi så, då drar vi fram en jordkabel både till den ena armaturen som till den andra armaturen. Och där är det lika brukligt också att vi klipper av den i kopplingsdosen för att skarva den vidare till centralen. Nu kanske det kommer upp en fråga igen, trots att vi gick igenom det här ifrån introduktionen här, att varför ska man alltid klippa av kablarna i kopplingsdosan för? Jo, därför att det är ämnat att felsöka en kopplingsdosa. Det är lättast att komma åt där, och det går fortast också. Kablarna ska helst av allt alltid skarvas i kopplingsdosan. Det är ju därför den har det namnet, att koppling dosa, den heter ju kopplingsdosa. Det är för att det ska kopplas i den dosan. Vad bra. Då gör vi så. Då går vi nu och tittar praktiskt i realtid här nu då, hur man kopplar den här kopplingen på väggen. Och då gör vi så. Då går vi alltså först till våran central. Och eftersom vi vet hur många kablar vi ska dra, så drar vi alla kablar på en gång ifrån centralen och kopplar in dem där, va? Och då visste vi att det är tre kablar som skulle dras, alltså brun, blå och gulgrön, va? Så då kopplar vi in det i centralen. Sen går det vidare till kopplingsdosan där vi klipper av dem. Och då visste vi att ifrån kopplingsdosan så skulle det alltså gå ner till brytaren en brun, och sen skulle det komma upp två stycken svarta, va? Tändtrådar. Och då gör vi så att då trycker vi ner i röret där en brun och två stycken svarta ner till brytaren. Och från brytaren, de här två svarta, de skulle gå till varsin lampa, va? Och då gör vi så att då drar vi i det ena röret
till den ena lampan en svart kabel, en återledare och en jord, va? Och så gör vi likadant till den andra lampan också, samma kablar till den andra lampan också, va? En tändtråd, en svart kabel, en blå kabel som är återledare och en gul-grön kabel. Då har vi alltså dragit alla kablar. Och då har vi alltså nu gjort en komplett installation här med en kronbrytare. Och då gör vi så att vi går tillbaka här nu och så tittar vi på vårt ellinjeschema som vi gjorde innan. Och så kollar vi här nu så att vi får poletten att ramla ner här. Så att det blir en repetition så att vi förstår det här betydligt bättre. Vad är det vi har gjort för något? Jo, vi har gjort en installation av en kronbrytare. Då gjorde vi alltså så att vi drog en brun fas till kopplingsdosan. Som sen gick ner till brytaren. Och därifrån gick det alltså två tändtrådar från brytaren till kopplingsdosan. Och från kopplingsdosan så gick de här två svarta tändtrådarna var för sig till sin respektive armatur. Och från respektive armatur, från de här två armaturerna, så gick det varsin neutral tillbaka till kopplingsdosan som skarvades och gick vidare sen den här tråden. De skarvas ju ihop där, va, i kopplingsdosan, och så går det ju tillbaka bara en neutral, va, till centralen, precis som vi kommer ihåg med bilden med batteriet där, va. Det var bara en tråd som gick tillbaka. Man skarvar ihop dem. De har ju samma potential. Och så fick vi inte glömma att på slutet också så skulle det vara jord till båda armaturerna. Så därför drar vi också jord till båda armaturerna. Och då har vi alltså gjort en komplett ritning här nu. Och inte nog med det, utan vi har ju också kopplat den. Och då har vi alltså fått allting rätt här nu, va. Och det här är ju grundstuket när det handlar om kron. Att oavsett hur många knappar man har, eller om man har två eller tre, eller om det kan vara fyra, så måste det alltså vara antalet tändtrådar efter knapparna på strömbrytaren. Om det är en kron. Nästa gång så ska vi gå igenom, nästa film så ska vi gå igenom en annan brytare. Men försök och träna på det här nu på väggen. Så att ni verkligen kommer in i hur det fungerar innan ni gör nästa laboration. Tack för mig och lycka till, och se gärna den här filmen flera gånger om för att förstå själva grundprincipen hur det fungerar.